Adriana bor i en fattig bergsby i Ecuador. Utan utbildning har hon små chanser att ta sig ur fattigdomen. Det är inte lätt att förstå hur hon har det. Men du kanske tänkt på hur hon borde ha det. Hur alla barn borde få ha det. Blir du planfadder idag på plansverige.org ger du barn som Adriana en bättre framtid.